Välkomna ska ni vara till Headlines denna torsdag där vi tar igenom de största snackisarna i fotbollseuropa. Och med mig som vanligt är Fredrik Pavlidis, och vi kan ju bara kasta oss in i det som det snackas om. Och inte helt oväntat nu när det börjar efter årsskiftet så handlar det ju om Wenger ute i kylan i Arsenal. Mm. Lämpligt ämne då med den... Vad är det kallas för? Beast of the East, som de kallar det där i Storbritannien, kylan som har dragit in där och som då känns som att den omsluter Wenger mer än någon annan med alla problem som är i klubben då. Det i sin tur föranleder lite ett annat perspektiv i Daily Telegraph idag som jag tycker också kan vara värt att uppmärksamma. Han är ju så han är så synonym med Arsenal, varit där 21 år nu. Diskussionen om han ska lämna redan i sommar och överhuvudtaget, var ska han, finns det ett liv för honom efter Arsenal? Han har ju haft chanser, det är ju det. Han har kunnat hoppa på Englands förbundskaptens jobb i början på millennieskiftet. Real Madrid har ju funnits i bilden också tidigt 2000-tal, PSG närmare i tiden, och vad ska han göra nu? Är ju frågan om han nu slutar i sommar eller alternativt nästa. Det kan man ju verkligen fråga sig. Mm. Kommer han att jobba vidare? Hans aktier som fotbollstränare har väl kanske sjunkit en hel del sen millennieskiftet också. Alltså, så är det ju. Och utan tvekan är det så. Och han är 68 år gammal nu. Men han är ju, som poängteras i artikeln, yngre än Jupp Heynckes, Bayern Münchens tränare som har kommit tillbaka. Men det är svårt att placera honom någonstans. De nämner att han skulle, alltså typ som PSG eller någonting, vilket hade varit intressant, eller franska landslaget. Men dels, han gillar ju att styra helt och hållet, vilket ju begränsar honom från sådana klubbar som Real Madrid och PSG, men nu pratar de om stora. Franska landslaget hade jag tyckt lät spännande, men samtidigt vet man ju att han gillar de här dag-till-dag-arbetet med en klubb, så ja. Kanske han drar sig tillbaka, jobbar i en annan roll. Fotbollsexpert har han agerat emellanåt också. Mm. Svårt att se, men intressant att tänka sig det perspektivet också kring det. Mm. Men de har ju en viktig match som väntar, om vi ska ta den här säsongen och titta på nutiden så att säga. Mer akuta frågor, ja. Och det är intressant nu när de möter Manchester City ikväll, som ju är en repris på den fiaskoartade ligacupinsatsen Arsenal gjorde, också viktigt för dem att nu visa lite styrka, lite vilja, lite ryggrad, vilket de ju då saknade nu och som har ju varit en av de starkaste punkterna mot Wenger, att han liksom inte lyckas i de här stora matcherna. Så att, ur det perspektivet väldigt intressant att se hur man klarar sig mot Manchester City, som ju är bäst i England och ett av Europas bästa lag. Mm, och man har ju vuxit otroligt starkt under Pep Guardiola, och en jämförelse som man gör i Italien är ju Sarri, Napolis tränare. De pratar om italiensk tiki-taka. Precis, många fascineras ju över Manchester City, men många fascineras också över Napoli, och lagen jämförs faktiskt i två olika tidningar idag i Italien. Här är just, som du var inne på, det Gazzetta dello Sport, och där man då hade det här med tiki-taka, och här ser vi, vilket ser ut som en röra kanske i bild, men det är ju hur de spelar Napoli då. Rubriken är, det är Napoli men ser ut som Barca, för det är ju spelet, det är passningarna, sättet man håller i bollen, och så har man då jämförelserna med Barca under Pep Guardiola, Barca under Luis Enrique och Manchester City just under Pep Guardiola. Och här är från Corriere dello Sport, deras första sida, där man då också har att skriver att Sarri håller Peps tempo. Alltså just den här jämförelsen med Manchester City. Man har en liten annan utgångspunkt, att de tar lika många poäng. City då etta i Europa med 2,66 poäng per match. Europa, när man pratar i sådana här sammanhang, är de fem stora ligorna. Napoli 2,65, och så skriver man då att de är skönheterna i Europa, för de är lika i allt, både i finlirets mål och tiki-taka just nämner man. Mm.
Och det ska bli intressant att se hur säsongen slutar för Napoli. De, som vi pratade om igår, har man ju, är man ju de som utmanar Juventus framförallt i den här kampen om Scudetton. Det har varit trevligt att få något annat lag än Juventus som dominerar den lian. Men vi ska ta och kasta oss från Italien till Spanien, där såklart Antoine Griezmann är mannen man talar om. Ja, var så pass stort att Marca byter språk till och med till franska efter att han har gjort 4 mål igår då. Magnifique, förstår ju alla vad det står för då. Och det är ju intressant vilket lyft han har haft nu. Det är ju 7 mål på 4 dagar han har gjort här nu. Och under den här perioden med Diego Costa då framförallt. Och vi var ju inne på detta med den här akronymen från i veckan, tidigare veckan. Och det vi, måste vi ta upp det igen då, just det här som då snackas om att Diego Costa har liksom förlöst honom eller hjälpt honom på vägen efter en tung höst också. Och då gjorde man ju den här i Marca då, AGDC istället för ACDC. Och då med Antoine Griezmann och Diego Costa då. Så att, man vill ju hoppas på att Diego Costa går klädd sådär. Och att, det här lär ju vara ett montage såklart. Men man vill ju ändå någonstans tro att han går med mer linneliknande och den där härliga kepan på. Ja, alltså de där bilderna är ganska bra gjorda. Jag tycker han passar i det på något sätt, Diego Costa. Ja. Ja, han kanske får nya modetips där. Men alla är inte lika glada i Spanien. Så här ser det ut också på annat håll. Clarence Seedorf, han har det tufft. Ja, det här är alltså en lokaltidning i La Coruña, då, en sporttidning i området då, som har en väldigt dyster första sida här idag. La Coruña förlorade ju igår med 3-0 mot Getafe. Och det man skriver är då, ingen som kan vinna, ingen som kan göra mål, ingen som kan inge hopp. Det är det som är första sidan. Det är ganska så deppigt. Och här är ju lite av anledningen då. Det är ju att man vinner ju inget och man gör ju inga mål. De har ju inte gjort mål i de 5 senaste matcherna nu. Och under just Seedorf, som ju var ett väldigt märkligt val kunde tyckas på förhand, och skeptikerna har ju onekligen fått vatten på sin kvarn då. Det har blivit 3 förluster och 1 oavgjord med Clarence Seedorf. Och inga mål, och Depor ligger då näst sist. Clarence Seedorf har ju onekligen inte fått en bra start på tränarkarriären så att säga, sen när han la skorna på hyllan, firat stora triumfer på fotbollsplan, men vid sidlinjen har det inte varit lika mycket. Men vi ska inte avsluta med så här tråkiga grejer, utan vi ska väl ta och titta till lite bilder som du kan förklara vad det är för något vi tittar på. Jag tänkte, ibland är det kul att uppmärksamma fotboll bortanför tabloidernas värld, och där fotbollen verkligen betyder något. Det här är från Basra i Irak igår. Landskamp Irak-Saudiarabien. Och det var en stor match på många sätt. Dels var det ju 65 000 åskådare på plats. Och vi kan ju Iraks väldigt svåra historia de har haft. Och det fanns många bitar i det här. Det var första gången som Saudiarabien gästade Irak på nästan 40 år då, och det ses som liksom ett litet diplomatiskt genombrott också. Sen finns det rent fotbollsmässiga. Dels var det ju då den här uppslutningen som var, att det blev ett lyckat arrangemang, att de vann med 4-1 dessutom i Irak mot VM-klara Saudiarabien då, och att det är då ett hjälp då på vägen mot att häva förbudet mot matcher i landet. De har ju inte kunnat spela där på något decennium nu. FIFA-matcher, och det kommer att tas upp i FIFA om att plocka bort det här förbudet eventuellt. Jag tror det är nästa månad. Så att det är en del av normaliseringsprocessen och en del av hur fotbollen kan sprida glädje också. Irak otroligt krigsdrabbat de senaste åren, och som du är inne på, just den politiska delen där, det är ju väldigt strängd kommunikation oftast mellan de länderna av olika religiösa och politiska
skäl. Men det är skönt att vi får så här gladare ändå nyheter. Dock kanske inte lika glada om man är från Saudiarabien. Är ju klara för fotbolls-VM och förlora mot Irak. Men så kan det gå. Vi ska ta och runda av här, Fredrik. Du är ju tillbaka redan imorgon och ger det senaste från fotbolls-Europa som vanligt, eller hur? Absolut. Hörs då. Och med det så tackar vi härifrån och för att ni har tittat. På återseende.